Det har blivit dags igen. Det är en härlig vårdag i april och det är innovationsbar. Rapidus och Ideon Innovation samlar en massa intressanta människor och jag ska bland annat dela ut priset Rapidus kräddar. Häng med in. Hur blir man bra på retorik? Man tränar och tränar och iakttar och tränar och iakttar och tränar. Det gör man. Hur blir man en bra minglare då? Man iakttar och tränar och lyssnar och intresserar sig för människor, skulle jag vilja påstå. Ja. Vad är dina bästa knep? Alltså mina bästa knep är... Först och främst så ska man ta med sig en väldig massa visitkort och en penna som fungerar. Mm. Det är ett bra tips, grundläggande. Sen så söker du upp människor som du inte känner. Det är ju väldigt tryggt och bra att gå till någon som man känner, men det ska man försöka undvika. Om det inte råkar vara så att den här personen står bredvid någon som man gärna vill hitta kontakt med. Sen är ju målet med minglet, tycker jag, är inte att jag ska sälja någonting här och nu, utan det är mer den långsiktiga relationen, att jag ska få, det ska öppna upp för en fortsatt kontakt. Och ett annat mål är att få den här personen att så snabbt som jag ska prata med, att så snabbt som möjligt börja prata om sig själv. Den här månaden har Rapidus efter något övervägande bestämt sig för att kräva ett bolag i medicinbranschen som just har lämnat 20 miljoner kronor i norskt riskkapital, vilket faktiskt kommer ta någon ända fram till marknaden. Men också andra överhuvudtaget i en spännande fas, vilket vi ska få höra lite mer om. Så jag säger välkommen fram Anders Grönberg och Karl Lagom. Ja, vi har fått tillstånd från Läkemedelsverket och Etiska nämnderna för att köra på patienter. Och vi är precis i den fasen att vilken dag som helst så gör vi det. Trots dig. Okej. Hur löser ni det? Ja, en del avdelningar är, får inte vara med och stänga, bland annat på cancerverkan. Ni kan ju ana vem som var sändare till det här och som registrerar till det. Missa att gå in och titta på Innovationsbarens hemsida, www.innovationsbaren.se. Där kan man se film och bilder och massa roliga saker både från förra gången och snart från denna gång. Men gå ingenstans, stanna här och ha trevligt och sist in ut släcker och låser och larmar där ute.